Hej, mitt namn är Leopold. I den här episoden som är del 2 ska vi titta på lite grann om tre huvudpunkter. Skillnaden mellan en Intel och en AMD-processor, lite kort om virtualisering, vad jag behöver i form av programvaror och för typ av hårdvara som datorer. Vi börjar med en väldigt lång fråga som har hållit på väldigt länge inom datavärlden. Ska jag välja en Intel-processor eller en AMD-processor? Intel-processorer har vissa fördelar. De har bättre prestanda och de är snabbare. Helt enkelt att de är mer effektiva maskiner. Intel har jobbat längre med processorer än AMD, men AMD har lyckats få Intel att tänka om på vissa områden. Och det är en anledning till att konkurrens är bra. AMD, de är billigare, har lägre prestanda men bättre batterikapacitet, har jag märkt. I alla fall när det kommer till bärbara datorer. I Sverige så är Intel dominerande på marknaden. Det är ovanligt att hitta en AMD-processor. Och de finns oftast i budgetsegmentet. AMD E1 och E2 brukar finnas där. Det kan ibland finnas A4 också, och det har med att de har 4 kärnor. För programmeringsbehov så går det lite ner på ett ut. Så jag skulle säga att ta det som du känner bäst. Och sen har jag en fördjupning om det här som man kan läsa mer på. Passande nog heter rubriken Intel versus AMD. Och här är en tråd som det heter, där man diskuterar fram och tillbaka vad som är bäst. Det kommer upp mycket om spelprestanda, vilket jag inte är så väl bevandrad i, utan för min del så handlar det mer om batterikapacitet och pris. AMD har där en fördel i min mening, men Intel är dominerande och har oftast goda möjligheter. AMD har jag också märkt har överlag alltid haft möjlighet till något som heter virtualisering, som jag ska komma till nu. Virtualisering, det är en teknik som utvecklats för att testa, i brist på bättre ord, påhittade datorer. Och det var IBM som utvecklade det när de på mitten av 60-talet utvecklade olika system. Och det här är väldigt kort stump om det hela, men det är på svenska i alla fall. Det finns på flera andra språk. Vad som är bra här när det kommer till programmering, i alla fall när det kommer till programmering av Windows Phone till exempel, så är det att din dator har oftast en x86-arkitektur, som det kallas. Och det är helt enkelt en typ av instruktioner som datorn har. En telefon använder sig oftast av en ARM-arkitektur. Och det beror på att ARM har utvecklats för att vara energisnålare sedan början. Intel, som utvecklat x86-arkitekturen, har inte haft den tanken. Och ligger därför lite efter ARM på den punkten. Vad det betyder för dig som utvecklare innebär att du då skulle behöva köpa en telefon och skicka över mjukvaran som du skriver kod för och testa den varje gång. Och det är lite obekvämt att göra. Och det innebär också med hjälp av virtualiseringsmöjligheter som finns i Visual Studio så kan du testa den. Det kan också vara bra om du har till exempel köpt en budgettelefon men vill testa högre upplösningar, hur det kommer att se ut där. Då kan virtualisering simulera det. Och vice versa, om du har en högklasstelefon med god prestanda så kan det vara bra att du testar din kod mot en telefon som har mindre prestanda. Till exempel så brukar högprestanda telefoner ha 1 GB i RAM och budgettelefoner har hälften,
512 megabyte, alltså 0,5 gigabyte. Det kan också vara bra om du ska pröva olika operativsystem. Och det är lite utanför, men den här artikeln visar en bild här. Och då har man två olika operativsystem. Det är byggt med Linux operativsystem där man har ett system som heter Ubuntu i bakgrunden som kör en virtuell dator med Fedora istället. Man kan jämföra med att man har en dator som kör Windows 7 i bakgrunden och sen kör Windows 8 virtuellt. Det är lite kort om virtualisering. Nu över till programvara och hårdvara. Du behöver en dator för att skriva den här koden. Och jag personligen föredrar laptops, alltså bärbara datorer. Datorer finns idag från 3000 kronor och uppåt med virtualiseringsmöjligheter. På den datorn sitter så sitter den Intel Core 2 Duo P9400. Ursäkta, processor och Intel har god information om det hela. Så man går in på söker på Google, Bing eller motsvarande så får man upp Intels hemsida. Just den här processorn släpptes i tredje kvartalet 2008, alltså en gammal processor. Instruktionsuppsättning som det heter. Det var det här X86 som jag pratade om. Det är det som den här tar upp. Det här har 64 bitar så det blir mer och mer vanligt nu för tiden. Tillbaks till frågan om visualisering. Här har vi Advanced Technologies. Avancerade teknologier. Det här man hittar Intel Virtualization Technology. Det är det som är intressant. Om din processor har den förmågan. Eller den processorn som sitter på den datorn du vill köpa har den förmågan. Då kan du köra virtualisering på datorn. Sen är det alltid en fråga hur snabbt det går. Men det beror lite grann på klockfrekvensen och lite andra detaljer. Men huvudpunkten är. Har den Intel Virtualization Technology? Yes. Då kan du köra virtuella instanser på din dator. Som jag visade förrän under klippet när jag startade upp en Windows-fon och körde en enkel Hello World-applikation. En annan god källa för information är CPU World. Där du också kan jämföra olika processorer. Det ser ut så. Ursäkta, det ser ut så här. Här kan vi titta på AMD och Intel. Och här har vi vad de kallar för Bobcat. Och här har vi 1200, en vanlig eller billig processor. AMD E1-1200-processor från AMD. Det är en mobilprocessor gjort för laptops. Och där nere ser man att den har VT, Visualization Technology. Här fanns en definition på Visualization Technology. Innebär på engelska. Och det är också någonting som kan vara bra för framtiden att man har en engelsk ordbok. Om man ska börja med det här, man känner sig lite osäker på engelska. Exemplet där har vi tagit upp. Då går det över till mjukvara. Man behöver Visual Studio, som sagt. Vilket har en egen hemsida som ser ut här. Mitt namn dyker upp här för jag är inloggad med mitt Microsoft-konto. Man väljer Downloads. Och de vill gärna att man köper
Studio Ultimate eller Professional. Men om man är hobbyprogrammerare så duger Visual Studio Express. Då ska man välja för Windows. Då innebär det att när man laddar ner här så kan man skriva programvara gjord för 8.1. Och det bygger på man har annan programvara ska skapas till vad som kallas för Windows Store. Som ser ut så här. Som liknar App Store hos Android och iOS och liknande. Så då väljer man Microsoft Visual Studio 2013 med Update 2. Man kan ladda ner två versioner, en DVD eller en webbinstallerare. Det betyder helt enkelt att ja, det här måste jag ta upp. Den dyker upp två val här. Express eller Ultimate. Och Ultimate är för en hobbyprogrammerare som just börjat helt överflödig. Det är bäst om man börjar med Express och prövar sina vingar på den. Man sparar ner den i sin mapp. Downloads funkar bra. En väldigt liten fil på drygt 1 megabyte. När man startar upp den så ser det ut så här. Det är en enkel svart ruta. Den berättar var den kommer installera någonstans. Lite information om att man ska vara med på deras Experience Improvement Program. Och det är helt enkelt att man kommer skicka bugrapporter tillbaka till Microsoft om det är någonting som händer. Och sen är det License Terms and Privacy Policy som man helt enkelt bockar i för att installera. När man väljer att installera så tar det här allt från 10 minuter till 20 minuter för en hel del att installera och uppdatera. Jag avbryter tills vidare. Det är en väldigt självförklarande guide. Nästa är om man ska utveckla för Windows Phone så behöver man utvecklingsverktygen för det. Och det heter Windows Phone Development Tools. Ursäkta, då behöver man den här länken. Spara som och då heter den VS2013. Det här innehåller alla verktyg du behöver för att simulera att du har en Windows-telefon på din dator. Det är också rekommenderat att installera Windows Phone 8.1 Emulators. Det innebär att du kommer ladda ner flera versioner av telefoner, så att säga. Alltså simulerade telefoner. Som jag berättade tidigare i den här videon. Så kan du ha telefoner med olika prestanda och olika upplösningar. Och det är vad det här är. Som jag uppfattat det. Sen har man det här Express och Professional och Ultimate. Det finns vissa skillnader. Grundbulten är egentligen densamma. Det handlar om vad förståarna läst på om det här. Att de betalversionerna, där är det mer support. Det finns fler mallar. Och det finns större möjligheter för att lägga till saker. Men om du är hobbyprogrammerare och inte har vill lägga ut så mycket så kommer Express att fungera långt väl. Följ med i de här guiderna som finns på internet. Jag har visat dig tidigare den här kanal 9 och Microsoft Virtual Academy. Så kan du följa med hjälp av Express i de här guiderna. Du kan själv skapa egna program
Och när du känner dig trygg i det, då kan du överväga Professional eller Ultimate. För de kostar för trots allt en hel del pengar. Du kan titta på vad det kostar. Kopiera länk. Professional är den som jag skulle säga vanliga. Och den kostar 11 742 kronor och 24 öre. Och det kan vara en del pengar för hobbyentusiaster att lägga ut. Så därav så är det bra att man börjar med Express och se hur det fungerar, för det kan man följa med på den här sidan som jag sa innan, Kanal 9 och Virtual Academy. Självklart är du välkommen att ställa frågor till Coding After Work på Facebook-sidan som jag länkar till nere i informationsfältet nedan. Så, för att gå igenom lite kort, Intel eller AMD-processor. Intel är något dyrare, har bättre prestanda, lite sämre batterikapacitet än sin AMD-motsvarighet, mycket vanlig i Sverige. AMD-processorer, de är i regel billigare, har något lägre prestanda än sin Intel-motsvarighet och har bättre bättre batterikapacitet. Ja, det var svårt att säga tydligen på månen. Och en fördjupningslänk om det hela, en tråd där man diskuterar här fram och tillbaks, länkas nere i informationsfältet. Virtualisering, lite kort om det, var ju att det tillåter mig som skriver kod att få fram en påhittad dator som jag kan pröva min kod mot. Det kan vara bra för att den kan ha annan upplösning, en annan systemkonfiguration, alltså mer RAM eller mindre RAM, mer hårddisk eller mindre hårddisk och liknande egenskaper. Fördjupning finns i informationsfältet nedan. Du behöver en dator för att skriva kod och för det så rekommenderar jag att du skaffar en dator som har virtualiseringsmöjligheter. Och det gör man enklast med att enkelt gå in och söka på sin processor. Som i mitt fall en Intel Core 2 Duo P9400, så får man upp information om den och då är det intressant att se om den har virtualiseringsmöjligheter, så virtualization, yes, bredvid det. För om det behöver man oftast gå in på CPU Word eller liknande sajter för att kolla upp just den processen man tittar på. Exemplet i den här videon var en AMD E1-1200 processor som har virtualiseringsmöjligheter. För att börja skriva kod så behöver du Microsoft Visual Studio 2013 med uppdatering 2. Det finns Express, det finns Premium, det finns Professional, Premium, Ultimate och Express. Och för en hobbyprogrammerare så kommer du extremt långt med en expressversion, framförallt i inlärningsfasen med hjälp av de här videor som finns på Kanal 9, Virtual Academy och på YouTube. Du behöver också utvecklingsverktyg för Windows Phone som heter SDK. Det står för Software Development Kit, alltså mjukvaruutvecklingsverktyg. Och länken till det finns där nere. Därefter så var lite kort om när Express och Professional det har tagit upp. Synpunkter, kommentarer och andra frågor lämnas i kommentarsfältet. Tack för att ni tittade på den här videon. Så ska jag komma på vad jag ska göra i del 3.